brother. Here we go. Choose hero. Oh, Hanago. Hanago! So hand. What's your strategy this time, partner? Då skickar du iväg läraren så kan tillaga en kyckling. Vad är det som händer? Sounds like, brother. Då lurar du iväg läraren så börjar de tillaga en kyckling. Fan, fungerar det skiten? Alla kostar 3. Jaha. Så byter de sen va? Det har jag gjort bort med. Ska man uppgradera så man får bättre? Står det uppe 5 hjul kostar. Minskas ett hjul varje runda. Okej. Okay. Jag kommer åka på det här runden. Maybe not. Färg-TV? Färgbild? Är det färgbild? Om du ser reklamen utan färg-TV då, är allt svartvitt. Vad fan tänkte de med då? Jag vet inte, det är så dumt. Det är så korkat. Det är så jävla dumt. Det är så jävla korkat. 1972 satt liksom de flesta med svartvitt i Sverige. Vad fan? Åh, det är det bästa. Teknikmagasin från 1972 när han pratar om datorer. Det är viktigt att vi inte blir slavar för maskinerna i framtiden, säger jag. Och pojk, om du bara visste vad som hände. Fucking kört är det. Åh, det är så dumt. Den här kameran är så dum, jag orkar inte. Det måste jag vara kids som bara... Och torsken är ju infryst direkt när man har fångat upp den. Då förstår man att den är färsk. Det är så jävla komiker. Har du färgat det? Det står en tomatskiva. Han har pratat så jävla komiker. Är det klart? Måste man prata så? Tycker du om? Lite en knut av fett i tillagning. Det här är nyttigt. Proteiner och vitaminer. Du sa det, men det är gott du. Åh nej, nu kommer rektorn. Ungarna lagar mat, vet du. Alltså, den här reklamen är 4 minuter och 23 sekunder lång. Går de alltid igenom allting i slutet på de här företagsamma eleverna lagade torsk från Frienår, falukorv från Skan, kyckling från Kron. Jag får inte möta dig, jag kommer bli bäcknad. Men det är så konstigt det här reklamen då. Mig. Det är typ 7 olika märken med i samma reklam. Liksom det är så här, alltså de har gått ihop. Helvete. De går ihop och gör en lång reklam. Han åker på, nice. Tubulär. Bli bäcknad.
En bubbla. Är det värt att spara gulingar? Nej. Nej. Gulingarna försvinner efter runden. Okej. Okay. Så har man damage inne. Får jag bäck nu? Vad fan är det för reklam? Ingenting med bilen att göra överhuvudtaget. Man snackar skit. De pratar inte ens om bilen. De måste snacka en massa skit. Så säger han det här, bara, men du, när kommer en ny bil nästa år? Vad tror du din kommer vara då? Alltså. What the fuck? Det är så skit. Här får man ju åka damage. Ouch. Volvo-reklam. Fuck, jag hann inte. Att bli rippad. Fan, han blev bankad. Fy fan. Jag blev bankad av den där Murloc-killen. Reklam för rejält hushållspapper. Det låter faktiskt nice. Nej, det heter rejält hushållspapper. Rejält heter det. Trut, riv, torka. Trut, riv, torka. Rejält. Så såldes på Konsum och Dormus. Dormus, what the fuck? Åh, herregud. Väg upp, eller? Reklam för blåband. När det går från leken och sen är plötsligt kan man ha fullt HP och sen om man har allt HP direkt. Jag åker på åt. Alla kör Murloc-builds. Fan, annars nu man har ju bara 3 minioner inne och jag åker på.
tank i jävla Merlox. Fy fan vad han buffar upp sitt stup. Jag är död nu tror jag. Oj. Ja, jag är död. Rating. Don't take it to here. Ja, ah, just det. På 70-talet var det ju heter vanligt att man innan 70-talet att man heter man tankade så var det någon annan som tankade åt det ju. Du behöver inte kliva ur bilen. Så för den här reklamen så tjatar han bara självbetjäning. Att de tankar själva. Men det här var ju inte svårt. Ja, för tankade folk inte själva. Då kom det någon som sprang fram och tankade åt det. Det låter nice. Så säger han bara, är det här? Har jag inte råd att få betjäning? Det måste göra det själv. Vi fick inte tanke själv. Reklam, vad stod det? GB glass, GB glaze, godbit. En godbit. Det här är någonting för dig, ja. Glaze låter ju. GB glaze, godbit. Ja, det är så god ut. En riktig god bit alltså. God bit. Kan man lägga ihop dem om man har fler eller vad? Ja. Oh, fan skit. Det var en jag behövde men jag fick den inte. Nej, så fan gör vi nu då? Nu är det rippat. Lur. Ett helt nytt sätt att äta gas. Fucking brother alltså. Behöver man två samma eller tre? Tre. Mm. Melankoli och glass. Kommer du åka på ett? Fem spänn. Man håller banken. Nice early game. Alltså det var ju så jävla populärt på 70-talet att köpa massa konserver och skit. Allt skulle vara färdlagat, ingen skulle laga mat själv. Nice, mjörlik. Nej, jag fick fel. Eller den är jävligt bra. Davin Skuld. Higher this records. Fan, jag är strong as fike nu alltså. Jag tror det är gratvinst. Murloc söker OP. Jag är strong as fuker. Alltså, reklam, åh. De pratar om hostmedicin, men det var faktiskt bra, för vi förklarar faktiskt hur hostmedicin funkar också, det sitter jag. Åh, han har poison i USA här. Säger mamman typ, eller ett barn och sen två föräldrar så bara, det verkar vara en bra hostmedicin, han bara, ja det är det också. Åh, oh, gitt. Det är ju det.
Det verkar vara bra. Ja, det är det också. Tre gånger reklamen så kör de att det är en bra osmuggling. Nu är verkligen, det är verkligen övertygad. Banantjuv! Big som en ap. Shit, brother. Shit, bro. En hydra. RNG'n har varit med oss. Så mycket kan man säga. Nej. Avokado med räkor, vad är... Låter inte nice. Man kan äta dem med räkor exempelvis. Fan, jag åker på. Jag är bitch. Grapefruit. Aldrig. Appelsin. Epiglass godbit. Fyra bitar av läcker vaniljglass överdragen med choklad goda till kaffet och som efterrätt. Till och med paketen har för mycket text. Oj! Det är som en liten blomma ju. Ja. Varför görs inte såna glassar idag? Jag vet inte. Fan vad sensuellt, hon öppnar paketet också. Jag vet. Då drar hon ut dem långsamt. Oh. Det där är ett riktigt geblock, Ville. Det är ju fan choklad och allting på. Tycker du om? köper man tillräckligt mycket frukt som en fin krukväxt på köpet. De där godbitarna såg goda ut alltså. Nej, han häftar igen påsen. Vad gör han? När de köper frukt så häftar han igen på oss va? Nej, jag får inte in den. Jag tog för lång tid på mig. Åh, vilket skit. Vi kollar på sån här liten häst. Det är inte som fan alltså. 70-talet var bra tid. Ja, gud fan. The misplace. Våra jävla boomerföräldrar. Boomerföräldrarna växte upp med de här reklamfilmerna. Det är inte underligt på att de är fucked. Ja. Robota pumpar, vet du. Det är riktigt nice. Varuhuset Tempo. Ja, jag vet den är god. Den är god eller? Den är riktigt god. Vänta, finns inte EPA med? RIP. Ja. EPA måste ju finnas med. Nej, det gör det inte. EPA var ju typ som ÖOB förut. Inga krukväxter kan leva på en och fatt. Nej! Nej,
ja, Electrolux 320. Där är vi. Ja, ni har väl svenska dammsugare i hemmet, va? Ja. Det är bra. Alltså, tänk ändå vad avancerat det var 1973 och Jönsson är klar med att dammsugaren dammsuger själv. De har klippt ut människan. Det är väldigt, väldigt avancerat alltså. Ja. För en reklamfilm. Ja, det är det. När du heter sladden flyger iväg in i väggen. Ja, sugs in automatiskt. Det är riktigt vis. Ligger rakt in i väggen igen. Det är bin! Alltså, det är klart. Ja, lyssna nu noga bara, vad är det här fan? Det är bin! Det är bin! Ett bin! Det är bin! Jag ritar in det. Lägger jag honom i min grepp, den är jättegodare. Intot på den här videon är så jävla gutt. Jättegodare, vet du. Han är skeptisk mot hemdatorer. Nice barack. Jag tvivlar på att vi beställer hem biobiljetter på datorn. Kompis, köp allt på datorerna. Telefonen, vi hittar du enklast i telefonkatalogen. Fy fan vad fel han har. Han har så fel. Jag har haft data hemma i 4 år och hittat ingen som helst privata användning. Boken är ett synnerligt bra sätt att hitta information på. Han har så fel! Det är synd att han inte förmodligen är vid livet nu och får se hur det ser ut. Ja. Det är när han då man fick uppleva IT-boom. Herbert Söderström. Han dog 2002, så han ändå får vara med lite. Men inte riktigt. Han säger verkligen så här, liksom bara, typ köp inte en dator. Han bara köper Det här är inte något sälj alls liksom. Det här är bara att datorn är trash. Det finns ingen användningsområde för den alls. Ostro. RIP. Hackers. Two fucking. Hackers. Alltså folk hackade ju allt. Det fanns ju ingen säkerhet på den tiden. Nej. Det var inte så mycket vad som var kopplat till den här telefonen. Nej. Det var ju väldigt få grejer som var uppkopplade. Alltså, du hade ju tur om du hittade en server som var uppe på nätet. Och då var du tvungen att ha telefonnummer till servern också, så det blev ännu mer problem. Fan, Scantic gör fortfarande tv-apparater alltså.
Luxor AB var en stor svensk tillverkare av radio, tv och datorer, grammofoner och bandspelare. Huvudkontor och tillverkning fanns i Motal. Vad är så? Luxor ABC 802. Det är en sån min farbror hemma. Men så säger han sen att det är väldigt roligt med datorer och skit. Fast en sa att det inte var nice med hemmetor. Nej, men det han säger är att de kommer inte liksom att vara användbara. Bara för typ hobbyverksamhet eller om du jobbar på kontor och skriver dokument. Det är lite det han menar. Ja. Oh. Dykare som har på tog. GG broder. Keller.